Den tredje saken som krävs för att motorn ska fungera då är alltså tändning, att den får en gnista. Det systemet då består ju av en tändspole här, en fördelare, och sen styrs tändningen via en dator som sitter i passagerarfotbrunnen och som styrs av sensorer, bland annat då lambda-sensor, och den har en sensor som känner av svänghjulet, temperaturmätare, flera faktorer som kan påverka funktionen på tändningen. Och den här modellen har också ett diagnostikuttag för tändsystemet som sitter här vid och fungerar med en blinkande diod. Jag kan visa mer om det en annan gång. Om man bara ska göra en väldigt basic koll och se om det överhuvudtaget finns något liv i tändningen, någon gnista, då kan man göra så att man kan ta loss kabeln här mellan fördelaren och tändspolen, och sen kan man då sätta den här kabeln i närheten av jord, och så kan man se om det blir en liten gnista mellan jord och den här änden på kabeln då. Så då sätter jag kabeln här i min patenterade kabelhållare, 100% isolerad, och sen så hittar jag då ställe där det är jord, och då kan det funka då mot den här stoppet för motorhuven här. Och så kan vi då be assistenten dra runt motorn igen. Dra du runt motorn? Och när vi ändå är igång så kan vi då inspektera och se så att fördelaren ser ut som den ska. Ser ni här insidan av fördelarlocket? Man tittar så att det ser inga sprickor och att det ser torrt ut. Och att det där kolet fjädrar som det ska. Kontakterna ser rena ut. Och även rotorn ser nästan helt ny ut. Inga skador på det, bränt eller konstigt sprucket i isolatorn eller något annat. Gnistan som jag fick från tändspolens huvudkabel här, den var, märker jag, inte varit riktigt tillräcklig. Den var lite nyckfull, kom någon liten gnista ibland, och den såg inte så tydlig ut heller. Så då räknar vi det som att den gnistan var nog inte helt normal. Då är nästa steg att kolla att spolen fungerar. Och då har spolen två kontakter. En negativ här, 1, och positiv 15. Det ska finnas batterispänning på båda dessa. Jord kan vi sätta här, och så mäter vi först på 1:an. Där har vi nästan 12 volt. Och på 15 ska vi se. Och där får vi också 12 volt. En till kontroll på, för att se att spolen är som den ska, är att kolla den primära och den sekundära resistansen. Primär resistans mäter vi mellan de två kontaktstiften, 1 och 15. Då får vi ta bort de här skorna så vi kommer åt. Och då ska det vara under 1 ohm. Nu ser jag att den ligger på exakt 1 ohm där. Så det verkar bra. Sen får vi ändra inställningen ett par snäpp, för då ska det vara upp till omkring 6 eller 7 000 ohm i den sekundära kretsen. Så där är 7,9 kilo ohm. Så då verkar spolen vara som den ska. Då kommer vi till den intressanta delen av felsökningen här. Och en bit där det finns ett tydligt samband mellan både bränsleinsprutningen och tändningen. Sitter jag här och håller i systemrelät, eller bränslepumpsrelät. Det har jag alltså då plockat bort här från sin plats. Passagerarens fotbrunn. Här under sitter ovanför insprutningsdatorn. Där är den klämman normalt sett. Jag ska visa lite hur den här ser ut inuti. Jag visar, nu har jag redan tjuvöppnat här lite. Så att, men om man tar en skruvmejsel och bänder upp här på båda sidorna. Så drar vi ur innan mätet. Så själva hjärtat i relät är två stycken elektromagnetiska kontakter. Två stycken spolar, och själva kontakterna ser ni där och där. De här kontakterna är då EM1 och EM2. Och första kontakten, där går det spänning genom spolen så fort man har nyckeln i sitt första läge, alltså tändningen på. Då stänger den här kontakten sig, och då får vi matning till styrenheten för bränsleinsprutning och till insprutarna
men vi får inte bränsle fram till motorn eftersom pumparna står still. Bränslepumparna går inte igång förrän det kommer spänning genom EM2, genom den här spolen. Och det gör det då först när motorn går runt, och det är egentligen en säkerhetsfiness som ska vara så att ifall man gör som i en olycka då, att det inte bara ska spruta bensin överallt. Den här får alltså sin signal från en givare som på Jetronic 2.4 sitter på svänghjulet, eller den sitter på sprängkåpan egentligen då, och känner av att svänghjulet roterar. På äldre system, LH 2.2, så sitter det istället en så kallad Hall-sensor som sitter vid fördelaren. Och nu kan vi då alltså göra ett test, både för att se att bränsleräret fungerar som det ska, men också att det kommer ström som det ska till både EM1 och EM2. För då kan vi se med blotta ögat att kontakterna stänger sig. Och om båda kontakterna stänger sig, då vet vi att vi får spänning på när vi vrider på tändningen. Och vi vet också att vevaxelgivaren fungerar som den ska. Detta gör vi bäst genom att sätta tillbaka relät utan sitt hölje. Så. Där ser ni kontakterna i bild. Till vänster EM1, till höger EM2. Och då kommer jag vrida på tändningen. Och då förväntar vi oss att EM1 ska stänga sig. Så ni. Stänger av. Öppnar sig igen. Och sätter vi på tändningen. Stänger det sig. Funkar den som den ska. Nu kommer jag då vrida först till påläget och sen även vrida runt motorn. Och då ska vi se att EM1 stänger sig och sen även EM2 därefter, om allt funkar som det ska. Sony. Lite svårt med vibrationerna där. Men det är alltså så att EM1 stänger sig men inte EM2. Och då vet vi att då får vi helt enkelt ingen spänning på den högra spolen. Och då finns det alltså ingen signal från vevaxelgivaren. Skulle det visa sig att båda de elektromagnetiska kontakterna i systemrelät stänger sig som de ska, då finns det ett par andra vanliga bovar som kan orsaka att man inte har någon tändning. På de flesta 240 och 740 finns det en huvudsäkring, 25 ampere, som sitter i motorrummet på vänster innerflygel, och den sitter då placerad här vid jämt den här kopplingsdosan här, och den har en tendens att ärga med åren, och just från 91 och framåt så finns inte den säkringen kvar, utan då sitter det istället en 16 ampere säkring i den vanliga säkringsdosan som har samma funktion. Annars kan man kontrollera det. Sen också på vänster sida, lite längre fram här innanför, så har vi en tändningsförstärkare som också kan krångla. Utan den så får man ingen gnista i princip alls. Och den kan vi kontrollera. Så ett bra sätt att kontrollera att tändförstärkaren fungerar som den ska är att koppla loss den här rödvita sladden som går till kontakt 1 på spolen. Och sen mäter vi om det finns en växelström här med en spänning som ska vara runt 0,3 volt när vi kör runt motorn. Bra, så där såg ni att den helt kort gick upp till 0,4. Det är absolut helt okej. Det är bra om man har lite mer exakt multimeter. Min är inte särskilt precis när man mäter växelspänning. Men skulle det ligga mycket lägre, då talar det för att den tändförstärkaren inte fungerar som den ska. Okej, men då har vi faktiskt en tilltalande förklaring som förklarar båda våra fel. För vi har ju faktiskt varken gnista eller bränsle fram till motorn. Och
Det kan förklaras då av det här felet med bevaxelgivaren. Då får vi ju både ingen signal då via bränslepumpsrelät, och styrenheten för tändningen får inte heller den signalen den behöver för att kontrollera gnistan till motorn. Så då får vi egentligen en helt död motor. Då är vi tillbaka i motorrummet och då sitter alltså vevaxelgivaren ganska illa till. Den sitter mellan torpeden och bakkanten och topplocket. Vi ser om vi kan få en... Den sitter liksom nere på sprängkåpan och där ser ni den faktiskt mitt i bild. Där ser ni vevaxelgivaren som jag pekar på med min skruvmejsel här. Och som hålls fast av en stycke skruv i sprängkåpan. Och sen då så går den här kabeln upp och är kopplad här på den här kontakten på torpeden. Och för att kontrollera att bevaxelgivaren är okej, så kan vi mäta resistansen här i den här kontakten och se att det är rätt motstånd i givaren. Det är ganska vanligt att de med tiden att det blir kortslutning i dem. De sitter ju ganska illa till med både värme och vibrationer. En liten bygel på där, så det är bara att dra. Så då tar vi fram vår trogna multimeter igen och så vrider vi den till ohmmeter, den lägsta inställningen, för vi förväntar oss att det ska vara omkring 150 ohm i den här givaren om den fungerar som den ska. Och då är det så att stiftet i mitten ska vara jord. Sätter vi på en kontakt där och så mäter vi resistansen. Här får vi inget värde alls. Å andra sidan inte heller något värde. Kan prova att dra upp till 2000 ohm. Fortfarande inget. Inget där heller. Så då är det något fel på den här givaren. Hade jag fått ett vettigt värde här, då kunde det ju varit att det är något fel på att det är kabelbrott på kopplingen här till exempel till givaren. Men nu talar allting för att det faktiskt är den här vevaxelgivaren som är ur funktion. Då har vi en ny vevaxelgivare här. Beställt från V-Parts. Bra sida, man kan beställa delar till väldigt många Volvo-modeller. De har mycket till 240 bland annat. Så. Nu känner ni igen den lite grann från motorrummet kanske. Då ser vi ju kontakten med sina tre stift. Och här är då den delen som sitter nere på sprängkåpan. Och då sitter den ju alltså så här. Så det man kunde skymta innan var ju den från sidan här. Där kontakten, eller sladden, sticker upp. Och sen sitter ju då den där enstaka skruven som håller fast den. Sitter ner här. Och sen är ju själva givaren, sticker in en bit innanför sprängkåpan. Det är en induktiv givare som reagerar på att svänghjulet roterar. Okej, då sitter givaren alltså djupt där inne bakom motorn. Och de kan sitta ganska hårt, så att jag har hört en del historier om att man kan bli tvungen att lossa växellådan från motorn och dra bak lådan lite och så för att komma åt. Så jag hoppas verkligen inte ska slippa det. Skruven där nere är 10 mm, så vi behöver en 10 mm hylsa. Sen för att kunna komma åt så har vi en universalknut. Sen behöver vi en lång förlängare. Så här är en 40 cm förlängare. Och i och med att det är så trångt där så kommer man inte se vare sig ni eller jag kommer se vad som händer. Utan det blir att jag får helt enkelt gå efter känsel. Känner jag först med handen här. Här känner jag att givaren sitter. Nästan där. Vi får se. Jo. Jag kan känna att den snurrar där faktiskt.
vi verkligen inte tappar den skruven här. Där kom den lilla rackaren. Här ser ni då den nya givaren, så ni förstår hur den sitter. Den har ju fått bort den skruven där. Sen är den ju bara tryckt rakt ner. Så nu ska jag egentligen komma åt där inne med min hand och försöka dra den rakt upp. Kanske att jag kan våga använda en skruvmejsel och bända lite försiktigt här, men det är viktigt att inte bryta av. För då blir det väldigt svårt sen. Det är helt lätt det här. Kanske hjälper att smörja lite till. Okej. Då lyckades jag lirka på en rörtång där nere. Och sen juxa lite fram och tillbaka från sida till sida. Rotera. Och då tror jag att jag har fått den att släppa. Så nu ska jag ta min lilla skruvmejsel som är lite böjd. Därigenom skymtar ni. Då har jag gjort lite åverkan på den också tyvärr. Det bröt bort en bit, men jag tror det är okej. Se om jag får in min skruvmejsel här. Ja. Där kom den. Så. Och får ni se här. Kanske inte så konstigt att den inte funkar. Höljet här på sladden är väldigt dåligt. Och sen ser ni att jag råkade då bryta av fästet. Men jag fick ju loss det, så att det gör ingenting. Då ska vi bara ha dit den nya. Kan ni se där nere hur det ser ut? Till vänster lilla hålet för skruven. Och sen hålet där givaren går igenom sprängkåpan. Så, ska bara ta min nya fina givare och lirka den på plats. Sådär. Lite trångt och pilligt, men betydligt lättare än att ta loss den. Sådär ja, kan ni se den på plats där. Och då ska vi bara koppla ihop allt igen. Så, och då blir det dags att testa. Då var det sanningens ögonblick igen. Allting sitter ihop och det borde funka nu. Håller vi tummarna. Yes! Lite ojämnt, men vilket underbart ljud. Tack och lov. För den av er som tyckte att det lät som hon gick på tre cylindrar där, så var det helt rätt. Ja, jag tog bort den här tändkabeln för att få bättre tillgång till vevaxelgivaren. Så på med den där, så borde hon gå fint. Där ja. Jag kan säga att det är en fantastiskt tillfredsställande känsla att äntligen få igång bilen igen. Det har gått minst 3 månader i alla fall, och det är väldigt skönt att få en bil som inte funkar alls och komma igång. Det känns väldigt bra. I alla fall, tack så jättemycket för att ni tittar. Lämna gärna en kommentar och säg vad ni tycker om det här formatet, om det här är något ni vill se mer av. Om jag borde göra någonting annorlunda nästa gång. Tack, och vi ses nästa vecka.